Hjärtligt välkomna hit till oss på Juridicum i Lund. Vi är en av 8 fakulteter i Lund och här säger man att Lund inte har ett universitet utan att Lund är ett universitet. Vi tänker gärna på vår fakultet som lite extra viktig eftersom den är en av de 4 första fakulteterna när Skåne blev svenskt 1658 och behövde ett universitet. Det grundades 1666 och öppnade verksamheten 1668. Det blev därmed det näst äldsta universitetet i Sverige, om man inte räknar den högskola som grundades i Lund redan 1438. Den första professorn på vår fakultet var Samuel Pufendorf. Han skrev redan då om barnens rättigheter, och det gör vi faktiskt fortfarande. Vår fakultet har förstått utvecklats enormt, och det är mycket forskning som produceras här. Mänskliga rättigheter, förvaltningsrätt, straffrätt, processrätt och mycket, mycket annat. Bland annat det ni nu ska få lyssna på här. Artificial persons and the law. Ska föräldrar vara ansvariga för barnens handlingar? Får man bestämma själv eller inte? Vilka regler gäller för den som har nedsatt beslutsförmåga? Ska politiker bestämma ett lägsta pris på arbete? Varför var 1921 ett så viktigt år? En rättshistorisk snabbkurs samt självklart ska vården ha stöd av vetenskap och beprövad erfarenhet. Men vad betyder egentligen vetenskap och beprövad erfarenhet? Ni kan också lyssna på information från vårt otroliga bibliotek, en podd, studentambassadörerna och studentorganisationer. Jag hoppas att ni får några trevliga stunder tillsammans med oss på juridiska fakulteten i Lund.